Så det var en ganska ordentlig resa den där Bergslagen runt alltså. Så hej och välkomna till vad som kanske skulle kunna beskrivas som del 3 av Bergslagen runt. Jag ställde ju en fråga om ni ville se en tredjedel som liksom bara var snack om typ hur jag planerade och lite biljetter och lite andra saker som inte kom med i de två så att säga huvudvideorna. Så det ville ni tydligen ha, så det kom här. Bara rent snack från mig i några minuter. Hoppas att ni uppskattar det. Jag tänkte ta alltihop i kronologisk ordning. Så vi börjar väl helt enkelt alltså med starten. Varför jag startade så pass tidigt som jag gjorde. För det var rätt så jäkla tidigt där klockan 5:50 att starta. Men den enkla anledningen var ju att jag skulle åka en bit. Så det är egentligen inte så jättekonstigt. Alltså jag menar, jag har gått upp så pass tidigt några gånger tidigare. Till exempel när jag åkte till Västergötland eller en gång när jag åkte Stångådalsbanan. Så gick jag ju också upp så tidigt och faktiskt ännu tidigare båda de gångerna. Men snabbtåget gick ju bra alltihop och hela Västtrafikdelen också. Ända fram till typ Jönköping. Så jag försökte ju resa samma dag som SJ släppte sina julbiljetter. Vilket ledde till lite problem. Allt gick ju bra upp till Nässjö och för den delen Västtåget också. Det var när jag skulle köpa biljetten vidare. För jag hade köpt en biljett ursprungligen från Lupp till Laxå. Jag vet inte hur mycket den kostade, det har jag inte i huvudet nu. Men jag behövde ju köpa biljett vidare från Laxå till Örebro. Och som jag nämnde så jag reste på den dagen som SJ släppte sina julbiljetter. Och som det brukar vara så blev SJ så överbelastade. De har ett sånt kösystem där man blir satt i kö. Så det blev jag med 5000 personer före mig, alltså på riktigt. Men förväntad kötid borde vara 12 minuter tror jag det var. Jag kom i alla fall in där efter en kvart och upptäckte att hela SJs bokningssystem var nere. För man kunde bara köpa biljetter till tåg som inte var SJs egna. Alla SJs egna tåg, både den dagen då, liksom det som då var idag och 2 månader framåt, de stod bara som icke valbara eller fulla eller vad som nu stod där. Vilket var otroligt störigt och faktiskt lite småstressande också. För jag hade ju ändå biljett för första delen av det här regionaltåget mellan Skövde och Laxå. Men jag menar, jag kan ju inte bara stanna kvar på tåget utan en biljett. Så jag tänkte att jag får väl fixa någonting i Skövde då. Så jag tänkte att SJ har ju, eller åtminstone hade, biljettautomater utplacerade på en del av större stationerna. Jag tänkte att Skövde är väl ändå en sån lite större station. Så jag sprang in i stationshuset där bara för att upptäcka att där fanns ingen biljettautomat. Så det slutade med att jag gick in på Pressbyrån, köpte en biljett där som kostade mig aningen mer vad den egentligen skulle gjort ifall SJs app hade fungerat. Men jag fick i alla fall en biljett och jag fick dessutom en biljett på papper. Vilket var väldigt trevligt. Så nu har jag någon souvenirtyp kanske från den här resan. Problem nummer 2 som egentligen togs om hand redan i planeringen. Det var sen sträckan mellan Örebro och Borlänge då med Tåget Bergslagen. För jag reste ju då med Tåget Bergslagen och ersättningsbuss mellan Kopparberg och Borlänge. Och planen var ursprungligen att köpa en biljett med Örebro länstrafik från Örebro upp till Grängesberg. Och därifrån Dalatrafik, för Dalatrafiks biljetter gäller till Grängesberg. Så Dalatrafik gick det jättebra med. Det är nästan att man vill ge lite beröm till Dalatrafik för era biljetter i Dalatrafik. De är billiga och de funkar också skitbra. Det är 5 timmar giltighet på dem. Alltså jag har nästan inget att klaga på egentligen när det gäller Dalatrafik. De tog hand om sin del av resan väldigt bra. Örebro länstrafik däremot gjorde inte det kan vi säga. Dels när alla deras bussar och tåg kan man bara köpa biljett till max 20 minuter före avgång. Jag fattar inte vad är grejen med det systemet. Tänk om man ska åka en avgång till 5 på morgonen. Och jag menar, det sista jag ville behöva stå och fippla med en biljett klockan 10:05 på morgonen bara för att jag inte kunde köpa den kvällen innan och bara aktivera den på morgonen. Varför ska man inte kunna det? Och dessutom, Örebro länstrafik säljer biljetter till Tåget Bergslagen. Men de säljer inte biljetter till ersättningsbuss för Tåget Bergslagen.
Så det slutade med att jag köpte biljett av SJ från Örebro till Grängesberg bara för att komma på ersättningsbussen. Vilket enligt mig korkat system egentligen att de inte säljer biljetter till ersättningsbussen. Jag frågade deras kundservice faktiskt om vad jag skulle göra och de visste inte och bara sa att det är inte vårt tåg. Men nej, men det säljer biljetter till det ju. Så ja, SJ fick rädda mig igen. Typ, fast förra gången var det snarare SJ som var anledningen till problemet. Men SJ kan väl göra både bra och dåliga saker, verkar det som. Och sen har vi väl Tåg i Bergslagens kundservice rent generellt som kanske inte riktigt är så bra som det borde vara. Jag vet inte, de är lite stelbenta kan man väl säga. För som bekant så blev vi fast i Storvik på grund av det var växelfel eller signalfel där bortåt Sandviken. Och då är frågan, hur gör man då? Ja, det logiska svaret och det som också blev mitt svar var att åka tillbaka till Ludvika och sen ta tåg ner till Fagersta. Jag frågade ju Tåg i Bergslagens kundservice om kan man liksom göra så för att komma runt där på något vis? Och bara, nej alltså det är ju inte det du har köpt biljett för. Ska du åka det hållet så måste du ju köpa en ny biljett för den sträckan och sen ansöka om ersättning. För jag tänker bara, det är så jäkla klyddigt system. Varför har man det så? Varför kan man inte bara ha det som typ, ja, till exempel Skånetrafiken eller Dalatrafik eller så? Eller för den delen operatörer utomlands som till exempel Deutsche Bahn som också har den policyn att om något går snett så får du åka andra vägar för att komma till din destination. Vilket jag tycker egentligen borde vara liksom standard överallt faktiskt. Men ja, jag kom ju i alla fall fram till slut. Och det var ju det för del 1. Del 2, ja det var ju då den här andra dagen. Allt gick bra egentligen. Jag menar, det enda som egentligen hände var ju Östgötatrafiken. Alltså, deras biljetter har lite kort giltighetstid kan vi väl säga. Den räckte inte till helt enkelt. För tåget i Tranås blev inställt. Och min biljett hann då gå ut innan mitt nästa tåg skulle komma. Och ja, vad gör man då liksom? Jag vill inte köpa en till biljett bara för att kunna komma på det tåget. Jag menar en biljett som jag inte hade börjat köpa om nu tåget inte hade varit inställt. Och så ja, jag lyckades helt enkelt tala med konduktörerna ombord och bara förklara läget. Och det funkade ju. Men jag tänker det kanske är någonting som Östgötatrafiken borde tänka på. Att era enkelbiljetter ska ha lite längre giltighetstid än 120 minuter, alltså 2 timmar. Jag tänker kanske 3 eller rent av 4 timmar hade kanske varit en vettig giltighetstid. Framförallt när det gäller resor som till exempel alltså Norrköping-Tranås eller för den delen om jag hade kommit från någon annanstans söder om Norrköping, typ Söderköping. Om jag hade kommit därifrån till Tranås för då hade resan i sig varit längre än 2 timmar. Och jag menar det funkar ju inte riktigt att ha en biljett vars giltighetstid är kortare än reslängden om nu allt faktiskt går som planerat. Men ja, sen gick det väl det mesta smoothare. Vad som inte syntes i den videon var också i Nässjö att jag satt ju fast 1 timme och 39 minuter. Det såg ni. Men vad som faktiskt inte syntes var att där på avgångstavlan så fanns det massvis med snabbtåg som skulle både norrut och söderut och det var faktiskt jäkligt lockande att bara köpa en biljett till dem. Men jag hade köpt en biljett från Tranås ända till Älmhult så jag var lite låst vid den avgången med Krösatåget helt enkelt. Och sen kom jag neråt lite signalfel i Eslöv men ja, sånt hände väl. Och det var väl typ det. Just jag skulle prata lite om planeringen också. För alltså, planeringen var egentligen inte så komplicerad. Utan det var mest bara att jag ville åka runt lite i Bergslagen. Så jag bara typ kollade upp varenda en av Tåg i Bergslagens tidtabeller för alla deras sträckor. Dalabanan, den som går ut till Mora sket jag lite i för det kommer man så pass långt ifrån allt det andra liksom. Så jag fokuserade mer på de 3 andra, alltså Bergslagspendeln, Bergslagsbanan och godstråket genom Bergslagen. Och godstråket genom Bergslagen går som bekant bara en gång om dagen och det var ju det jag tänkte åka mellan Storvik och Fagersta också om det inte hade varit växelfel i Sandviken. Men det var mest bara att jag faktiskt hade lite tur där och sen fick jag justera mig framåt eller bakåt någon enstaka avgång för att kunna komma med det tåget. Men alltså, det var inte mycket mer komplicerat än så på hemvägen. Så anledningen till att jag åkte via
Eskilstuna då mellan Stockholm och Norrköping, och inte via Norrköping. Det var för att det var bara helt enkelt det tåg som råkade passa med det regionaltåget jag kom med från Västerås. Och det var inte mycket mer än så egentligen. Och sen bara åkte jag liksom, vilka tåg som nu råkade följa på varandra. Så det var helt enkelt det. Så jag hoppas att ni har fått lite mer förklarat för er än vad som förklarades i de här videorna. Så tills vi ses igen får ni väl ha det så bra, så ses vi i nästa video. Så hej då!